Pernilla Wahlgrens monsterlön, svindlande månadssumman. Det hårda jobbet ger resultat. Det råder inga tvivel om att varken Pernilla Wahlgren, Christian Bauer eller Pernillas fyra barn har livet på det torra, åtminstone inte när det gäller karriären. Med ett imperium kallat Wahlgren Ingrosso har samtliga medlemmar lyckats riktigt bra i livet och valt olika karriärer som passar deras intressen och passioner. Familjen Wahlgren Ingrossos karriär. Bianca Ingrosso gick entreprenörsvägen och har på bara några år lyckats bygga upp ett miljonföretag, ett skönhetsmärke vid namn Kaja. Oliver Ingrosso valde istället att ställa sig i köket och kan nu titulera sig som restaurangägare med sin omåttligt populära restaurang Olli, som räknas till en av Stockholms innekrogar. Benjamin Ingrosso valde istället samma väg som mamma Pernilla och har lyckats skapa sig en stabil karriär som artist. Idag har han fans över hela världen, kanske inte så konstigt, den näst yngsta sonen har ju varit en riktig showartist sedan barnsben. Theo Wahlgren först att ta studenten. Minstingen Theo Wahlgren, som till skillnad från de andra syskonen har en annan pappa vid namn Joakim Lennholm, går däremot fortfarande i gymnasiet. Men det ser ljust ut även för honom, han blir nämligen den första av fyra syskon att ta studenten. Christian Bauer har en karriär som inköpschef på ICA och ett brinnande intresse för hälsa, främst för spinning som han även är instruktör för på gymkedjan Sats. Pernilla Wahlgrens lön, så mycket tjänar hon. Och slutligen Pernilla, vars karriär bara går spikrakt uppåt år för år. Från Piccadilly Circus till scenen på Allsång, eget realityprogram, podcast, egen musikalföreställning. Ja, listan går att göra lång. Och det hårda arbetet ger resultat i plånboken. Enligt uppgifter från Skatteverket som Familjeliv tagit fram står det att Pernilla har en fastställd förvärvsinkomst på 900 000 kronor under 2023. Månadslönen landar alltså på 75 000 kronor. Pju.